Ja, om man jämför med våra närmaste grannar, alltså Tyskland, Finland, Danmark, så dricker vi mindre. Sverige har alltid legat lägre än de länderna sedan nykterhetsrörelsens storhetstid, alltså för 100 år sedan. Då minskade ju drickandet i Sverige väldigt kraftigt. Men jämför man globalt så tillhör vi de som dricker mest. Europa är den världsdel som dricker mest globalt. Och vi är en del av Europa. Så även om vi ligger bland de lägre länderna inom Europa, så tillhör vi storkonsumenterna globalt sett.